Det här är en gammal nyskriven ballad. En gammal nyskriven ballad med ord av Dr. Bellsten och toner av Samuel Trygger. En sorgesam historia om en snuskig gammal man. Jag vill för er berätta om en man som simmar lugnt, och plötsligt hade handen på något mjukt och tungt. Det mjuka och det tunga, det var kvinnobröst, och kvinnan som de satt på höjde upp sin röst. Ta bort dina äckliga labbar, annars ringer jag polis. Jag vill inte bli tafsad på av någon jävla gris. Mannen, han blev ledsen, han torkade en tår. Jag ville bara hälsa fint, men det kanske man inte får. Detta korta möte blev sedan vida känt, och tidningarna ringde och frågade vad som hänt. Mannen blev förvånad över all uppmärksamhet kring hans person och denna lilla badhus täta det. Jag klappar lite artigt, ni vet, så där som man gör. Det har jag aldrig tidigare blivit utskälld för så har jag alltid hälsat. Det ingår i min kultur. Hon är säkert feminist, det är därför hon är så sur. Mycket får man utstå som Sverigedemokrat. Från alla vänsterkvinnor kommer spott och spe och hat. Så hon satte dit mig med sina stora två. Var ska detta sluta? Hur långt ska kvinnorna gå? Snart får man väl inte kladda mer i detta sosseland. Snart får man väl inte klappa mer, utan bara ta i hand. Snart får väl kvinnorna rösta med, man tror knappt det är sant. Och snart blir det säkert olagligt att spöa upp sin tand. Ja, detta är för sorgligt, det vi har kommit till. Att karar inte längre får göra som de vill. De tar ifrån oss rätten att vara riktiga män. Snart tvingar de oss att byta kön och bli en sån där hen. Jag avslutar med en framtidsbild, och den är väldigt trist. Vårt land kommer snart att styras av någon galen feminist. Sen till sist vill jag bara säga, jag gjorde inget fel. Hon skulle haft en större bikini överdel.